Men framtidstro betyder ju, det är ju väldigt mycket en drivkraft för alla delar i livet. Om man tror att det kommer gå bra för en i framtiden så påverkar ju det hur man tar sig an varje dag. Om det handlar om skolan, om det handlar om arbetet. Så att det är väldigt starkt kopplat till en rörelse framåt. Och vi vet att framtidstron bor hos oss.